Patrik Larsson i sin lilla mikra som är snabbast upp för backen. Tyvärr är Granlund, sen har vi en mikra för att till och det är vass. Larsson och Granlund väljer alternativspåret senare. Det gör de helt rätt i. Ja, Jonssons bil ryker mer och mer. Han har gått ett antal tävlingar den här bilen. Patrik Larsson håller fortfarande ledningen. Granlund ligger. Luckan då så Granlund inte kom ikapp. Det går även Linus Vass in på alternativet. Nu är det bara Granlund kvar som inte har tappat det andra tidsspåret. Han ligger på sin andra plats. Går ner med luckan ner till Lindström räcker för att hålla Peter bakom sig. Jag tror det. Han passerar mål så är det ett varje kvar. Ja, Patrik Larsson är ett varv på att köra. Det är mer spännande för jag vet om de har någon chans att ta sig kapp. Det tror jag inte. Jocka ner som att nu. Går Granlund in. Ja, han håller sin andra plats utan att ställa bekymmer. Patrik Larsson nu håller sin ledning i alla fall utan några större bekymmer där framme också. Granlund ligger på sin andra plats bara framför Peter Lindström från Fjärås motorklubb. Patrik Larsson väljer att ta det ganska lugnt i mål. Han får en teknisk flagg däremot. För sin lösa hur där. Granlund tar sig också mål på en andra plats och